besök av en badtant. Som har fått i sig någonting, möjligtvis. Ja, kanske. Hon tog av sig kläderna och kom och dansade lite med oss. Hon ser jättefull ut. Ja. Hej hej och välkomna till Elder Scrolls. Online. Online. Eller ligger vi och sover tillsammans med Figgen? Ja. Mm. Det är mysigt. Det är jag i mitten, UFO till vänster och Figgen till höger. Mm. Och nu tänkte jag dansa lite för att jag har så mycket energi efter all sömn under natten. Ja. Ja, jag ser du väldigt energig, säger jag. Ja, jag ser det. Min tjocka mage bara dallrar nästan inte. Figgen dansar. Den dallrar nästan inte. Kör vi Riverdance-dansen alla tre? Jag tror det. Ja, vi kör din slashdance, vet du. Det där var snygg med händerna. Vad finns det mer då? Laugh. Kan man skratta lite? Ja, så skägg rör sig. Ja, precis. Jag hör ingen ljud från min när jag skrattar. Nej. Min skrattar tyst. Det är så brännskadad ut, Figgen. Ja, jag är brännskadad. Jag vill inte skratta. Erik Leysen. Men du, Softies gubbe ser i alla fall ut som han. Ja. Eller jag är ju ganska lik själv också. Där. Du har ju Slash Cry också, en klassiker. Jaså? Det måste jag prova. Åh nej, nu gråter jag. Ja. Åh, vad liten jag blev! Min dotter har gått sönder! Alla gråter! Vilka bamsenävar jag har! Hej, hej! Kolla mina händer, de passar ju inte till resten av kroppen. Kan jag smeka dig i ansiktet om jag gör såhär? Bara prova. Polera flinten. Ja. Oj. Oh, ja. Titty grab. Tre ibland, hör du. Sitta och leka med det här i all evighet. Nej, jag ska visa dig. Kolla här. Åh, jäglar! Vad ska du demon då? Det är spiked armor heter den. Åh, trevligt. Mm. Och du har sån freeze. Mm. Freeze. Det är så cool. Jag har bara de här. Akta bakom dig. Ja, vi tar den där. Ta den. Åh, den var död. Han hade inte mycket chans. Nej. vi tänkte gå på UFOs uppdrag här han har att göra. Ja, vi ska se vad det här J trycker på då. Då kommer jag till... Vi ska hitta en mine. Mm. Reach Goblin Mine. Och Goblin den var ju mine. Ditåt. Ja, vi får följa efter det för vi ser ju inte vart vi ska. Nej, precis. Nu har vi säkert redan gjort de här. Ja. Jag ligger lite efter, som vanligt. Akta vargen bakom dig. Då är det varg bakom dig. Ta dig, vi hellre jagade vargar. Oj. Det här är ju sån här... Vad heter den? Dweller? Vad heter de? Dwemer. Eller dvärg kan man säga. Jag vill ju bara dansa. Ja, för det här är ju deras grejer, det ser jag ju. Det känner jag ju igen. Ja, dvärgteknologi. Ja, precis. De är duktiga på sånt där. Ja, men väldigt utdöda. Säg ut som tecken nu. Som vadå? Tecken. Nej, du ser ut som en tjock Peter Pan. jag tänker på Karate Kid när han står där på en pinne på stranden och kör svanen. Slash crane och så gör man Karate Kid. Svanen? Jag menar ju tranan. Tranan. Så man simmar väldigt fult i det här. Man simmar på sidan. Ja. Men den jättesnygga liksom skuggan på botten är ju jättefin. Mm, då... Såhär, det är typ såhär dallrar. Dallrar efter. Ja, men det är jättesnyggt spel tycker jag. För att ett online-spel så det är högupplöst och det är mjuk och fin grafik och så. Ja, och det är inte alls krävande. Nej. Det kan inte så krävande heller. Nej. Men död då, din... Gamle... Ja. Goblin, jävel. Goblin? Blir det så att alla kan loota från samma kropp, eller? Ja. Jag tog en guld i alla fall. Mm, jag med. Vi ska in någonstans här. Vänta nu. Den är högre upp. Vi ska upp på där den. Borta var du. Vi ska upp på den där, tror jag. Har ni gått där uppe? Nej. Här hade jag en quest som jag råkade glömma. Nej, här var dörren. Reach Goblin Mine är här inne. Okej, ja. Bara ni kommer in, pojkar. Det här spelet är alltså i beta just nu, ska tilläggas. Jag tror de håller på att stresstesta servrarna, så därför vi fick en nästan invite nu. Ja, precis. Men gameplay verkar vara ungefär som Skyrim. Ja, det är det. Ja. Väldigt likt Skyrim gameplay. Alltså, det är wow! Inte, jag gillar inte riktigt hur bågarna hanteras, men man måste ju göra så. Så det är bågar? Ja, alltså pilbågar. Jaså, jaha. Du tänker så? Jag tänker så, ja.
Nu ska vi ska hitta en servant's disguise. Som är över oss, så alltså hitåt här. Den är över nu. Där gick du tillbaka där. Nej. Du står ju vid dörren. Ja, men det är väl... Det står att vi ska gå hit. Jaha, men då kommer vi ut igen. Ja, jag kom precis in. Är det här Nej, det här är inte samma ställe vi var på nyss. Det kan inte vara, va? Nej, jo, där är det. Jo. Det är här ni kom in. Ja. Okej. Du gick nog efter fel pil. Ja, reach. Nej. Jag måste kolla på journalen här. Ja, gör det. Jag går in så länge. Jag fick ett helt annat uppdrag nu när jag gick in där. Ja, då har du liksom klarat att komma hit. Då ska du fortsätta att hämta någonting längre in. Ja, du ska träffa någon nisse här inne för mig. Reach upper level. Då får jag gå in igen då. Mm. Hej! För när jag gick in dit så bara kom något annat uppdrag. Dual wield increase to 5. Ja, nice. Vi är dual wield gaming. Det är kul att loota saker. Ja, det är det hela spelet går ut på. Men du bara springer förbi alla monster. Inte jag. Jo. Nej. Jag har den i ryggen. Ja, men det spånar ju nya hela tiden. Står du väl? Vet du inte hur spelet funkar? Jo, jag vet allt. Jag vet allt! Det är allt jag vill ha. Tralalalala, här ska vi göra. Aha. Nu ska ni få den gamla kökelmödäng. Ja. Moon. Kom igen, Moon. Kom igen, kom igen. Jag vet inte när det här spelet släpps. Det vet inte jag heller. Ja, mars, april. Mars, april. Ja, så att om en månad eller två. Jag kan ju inte säga att jag kommer köpa det här, men... Nej, det kommer inte jag heller, för jag är inte så intresserad av såna här spel. Nej. Hade det funnits... Co-op! Hell yeah! Ja, precis. Helge, då hade jag köpt det lätt för 1000 spänn. Men inte så här. Det är inte min typ av spel. Ja, lätt. Jag gav nästan 1000 för Battlefield och nästan 1000 för SimCity som vi aldrig spelade in ens. Jaha, köpte du Super Battlefield 4 eller? Ja. Ja, det var jag också dum nog att göra. Inte lirade sen jag lirade med Softie senast. Nej, precis. Det är flera månader sedan. Det är ingen som kör det längre, verkar som. Men det kanske blir roligare det här sen, det vet jag ju inte. Men det, just det här att köra med så här många, så det är inte riktigt min grej. Med många spelare? Ja, jag är inte så MMO-ig av mig. Nej. Man kan det här också. Ja, det här känns som det här kan man köra ensam. Han ska jag prata med. Ja, men frågan är om man kan det sen. Han ska jag prata med, så står det ingen där. Nej. Jo, han står där! Jag lovar! Ja, vi säger så. Ja. Nu ska jag enter storage room här då. Kan jag göra det? Ja. Jag och Figgen har redan gjort det här uppdraget, ska tilläggas. Det är därför inte vi ser vissa saker som UFO ser. Nej, precis. Det står en massa gubbar här överallt. Det här är tydligen en liten gubbe som magiker har, den här lilla lila saken. Här är en treasure. Den fick inte vi öppna, nej. Ska jag ta det? Giant Red Gemstone. Nu ska jag tillbaka till Jakarn. Mm, Jakarn? Jakarn. Ja, jäkla jakan. Det är så här även mos går ut på. Man ska hämta saker åt folk. Ja, precis. Åt andra. Ja. Det är värre om man skulle hämta åt andra spelare. Där skulle jag tycka vore jätteslavigt. Ja. Men det är faktiskt, de kunde göra åt dig då. Vad sa du? De kunde göra åt dig då. Ja, men då är det okej. Alla som är lägre än levelen än själv kan göra det åt den. Jag tror man kan hoppa ner här i vattnet. Ja, det kan man. Det är bara... Kolla! Han står här nere nämligen. Jaha, är det... Här får du välja om du ska ge stenen till henne eller till jakan. Jaha, det står det. Talk to Moglurgul. Robby boy. Moglurgul. Ja, vi ser inte den heller. Så... Nej, det är en spelare där som står där. Robby boy och sen är det en tjej. Jag like. Henne då, så. Kolla här då! Meet Jack... Jackard at the inn ska jag göra nu. Okej, vi ska till innet. Och då är det... Ah, fan, det är så svårt att se här vart man ska. Där.
Nej, nu springer jag ju inte efter dig, nu springer jag efter figgen. Ja, det är dumt. Ja, det var jättedumt. Jag blandade ihop dem, de såg likadana. Ja, det är verkligen så lika jag. Ja. Och det är IRL då i spelet. Stor som en squash. Såg du då? Nej, jag sa att han är en orsch. Stor jag, som en squash. Just det, figgen säger ju orsch. Säger du ork? Jag säger ork, ja. Mm. Vad säger jag, du? Jag säger nog både och, tror jag. Gör du det? Ja, beroende på hur jag känner för det. Nu är timen klar! HUNDEN! Shit alltså, nu ringer han. Ja, nu ringer han, så då tar vi en... Vi tar en liten paus. Jag gör det, sen spelar vi vidare. Ja. Då är vi tillbaka i den här världen. I den här världen? Jag kommer inte ihåg vad världen heter. Den heter... Tamriel. Är det Tamriel? Ja. Jag har för mig att jag läste det någonstans. Jaha. Vi ska träffa... Jag skinkor det här UFO. Det ser ut som Miley Cyrus byxorna där. Ja, som hon hade. Så det ser ut som en kyckling. Krossad kalkon. Ja. Slash tang, finns det? Vad för något? Slash tang. Ja, du menar så, ja. Slash twerk. Ja. Här står han. Jag karn. Din jävel. I met Moglogul. He's got the gem. Jag kan också prata med honom, fast jag kan bara säga goodbye. Complete quest. Jag fick 120 mynt. Nu! Jäklar, var det... Vad hände? Levlar upp eller? Nej, det var något blått bara. Det är ett lejon här med tuttar. Härligt, det måste jag kolla på. Och jäklar. Men så... Slash there. Slash there. Slash harass. Slash booby grab. Här gick inte. Se om det finns något kul. Här är ett bryggeri det här alltså. Jag tror det. Oh. Det ser... Kolla här då. Haja! Kan jag ta hans inälver där så? Nej, tog du råttan? Ja. Men det... Det kan man fiska med. Haha! Min råtta. UFOs råtta! Nej, min råtta. Jag dödar allting som går att döda bara för att lebla upp. Men jag kan inte ta det här brödet, då blir de arga, va? Nej, det är bara att köra. Vadå? Ligger det bröd där? Ja, jag tog bröd. Jaha. Ja, det... Det fick jag aldrig se. Snälla, så det låg lite ost där också. Ja, jag tog osten också. Tack! Det var vänligt. Yeah, det står någon här som har ett uppdrag av, tror jag. Nicolene. Nicolene! Ja, hon har letat efter dig. Så. Den ser inte jag heller. Spearheads crew. Vad för uppdrag har ni egentligen? Jag är tip of the spearhead, det är jag på. Men du ska samla ihop massa gubbar och det leder till massa andra quests. Jag har The Harborage. The Spearheads crew har jag. Tip of the Spearhead har jag också. Mm. Fast jag har redan fixat crewet, så att säga. Ja, jag ska leta efter Kalin, tydligen. Mm, då kan vi gå till Kalin. Captain Kalins Cabingard. Ja, hon informerade att hennes crew är ready to start the heist. Då säger jag vilka uppdrag jag har. Mm. Och det är Like Moth to a Candle och Moment of Truth. Uh-huh. Strossmakai. Ja, Strossmakai. Ja. Ska vi ta Tip of the Spearhead, eller? Ja, gör det du, jag har inte den. Obtain a servant's disguise. Ja, ah, den gjorde jag nyss. Och sen abandonade jag den, för jag hittade inte stockarna. Okej, okay, ja. Man skulle hitta några stockarna i någon låda någonstans, men jag hittade dem så jag stängde av det. Aha, vi kan titta. Jag sprang jättelänge. Det är där, okay. Det är vid det där palatset jag pratade om förut, Viggen. Ja. Du var upprörd över att du inte hittade. Ja, precis. Då gör vi ett nytt försök då. Ja. Men då har du... Fortfarande... Nej, jaha, du tog abandon på det, ja? Ja. Nej, jag antar att jag inte kan ta det igen. Istället för att bara byta quest så tog han abandon. Ja, jag gillar inte att ha veta att jag har ouppklarade saker kvar. Som bara ligger som jag vet aldrig kommer att bli klart. Kan man gå och hämta dem som är abandoned? Jag tror man inte kunna. Jo, men tror du får börja från början av det, gissar jag. Jo, vart tog du väg? Där bort där. Mm, jag ser det. Där kommer någon springandes. Vem kan det vara? Det är Softis. Jag har autospringning på en av musknapparna. Åh, vad roligt. Det var jättebra. Ja. Jag kliar mig i arsle så länge. Kan du döda den här geten åt mig? Tack så mycket. Vad fick man? Vadå, dog den? Ja. Nej, det var jag som sköt. Jag tänkte det, jag gjorde ju ingenting. Här ska Servants Disguise vara. Hos han, ja. Ja, just det. Det kommer att ligga i en liten lodda här. Are you doing laundry? Ja. $12. För jag antar att det är dollar.
Ja. Det är där man brukar. Jag vet inte. Det är guldpengar är det väl? Bara gold. Gold coin heter de ju. Precis. Nu fick jag servant's robe. Mm. Och då ska jag till Don Servant Disguise, står det bara. Ja, du ska ta på dig den. Equip it to fool your enemies. Okej, okay, så det är bara dubbelklicka. I och sen servants E trycker jag på den. Där. Ja, vad full det. Du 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 du. Så. Så där. Det är riktig Shrek. Disguise. Det är riktig precis. Shrek. Ja. Ja, du är fin. Tröja och bruna byxor. Men nu ska jag in i palatset här. Yes. Och då går man in någonstans här eller? Ser ut att vara en ingång här va? Vid de där pelarna där. Ja, precis. Om jag... Jag var här för typ en timme sen och letade, så jag borde nästan hitta. Jo, figgen är så lika. Ja, vi är väl inte lika? Det är det väl, samma klänningar på er. Ja, men han har ju inga hår. Nej, och figgen har ju hår. Ja, just det. Jag får inte gå in här längre, kommer jag på. Inte? Nej. Du har gjort bort dig. Ja, jag har gjort bort mig, jag får inte gå in där. Nej, jag får inte heller gå in där. Ja, men då tar vi något annat. Nej, men du ska bara vara inne någon minut. Jaha. Du ska bara prata med någon och sen... Då ska jag förklara vad jag ser här inne. Jag förklara vad du ser. Ska jag se om jag hittar något att döda så länge. Mm, massa skit här. Ask about headman Bosek. Ja, okay. Precis. Du ska fråga runt alla servants där inne. Har du sett någonting? Jag säger lite BB. Ja, gör det. Det blir bra. Nej. Drug Boseks drink. Okej, nu ska jag droga någon här. Mm, och sen ska du i hans öl. Tända en liten eld där inne också, hör jag för mig. Juice. Okej, nu håller jag på här. Drink my juice. Så, watch headman Bosek. Nu kommer han och dricker sin öl här. Okej, okay. Som du har spikat. Ja, precis. Jag tror en liten diarré i koppen. Ja, mysigt. Jaha, du är ute här, ja. Ja, precis. Jag är på prassegården. Hej, hej! Hej, jag gick runt. Collect Boseks key. Okej. Okay. Ska vi se här vad han har. Där fick jag den. Så ska jag in i palatset igen. Se om jag får gå in den här vägen då. Mm. Var det för att du inte hade disguise på dig? Eller var det för att du hade gjort det? Eller vadå? Nej, det är nog för att jag har gjort det, tror jag. Ja, ja, ja. För när jag skulle hämta den där logsen, då fick jag inte gå in där igen. Nu ska jag hitta hans box. Det är en orm. Är den där uppe eller? Ja, i trappan va? Mm. Här framme tror jag den är här. Disable Boseks guard. Ska jag döda han? Nej, jag har inte för mig. Jag dödar aldrig någon. Jag ska ela honom. Så, där ja. Nu elar jag han så att tuppa av. Figge sitter på en stol där ute. Vad dumma ser ut. Ja, det hann i alla fall också. Hejo! Hejo! Nej, det var taskig. Nej. Han ser inte lika dum ut som jag ser ut. Och vara att han ser ut. Head to the docks. Det är så här galenskaparna skämt. Här sitter han. Ja, snyggt han sitter. Verkligen. Fan. Nej, jag följer efter dig. Ja, gör det. Head to the docks. Ja. Ditåt, ja. Rätt i det är ett sånt spel. Ja, så låter man ju typ i Quake när man hoppar så. Jag bara. Låter man inte. Jag hörde en get. Du kan vara en get. Nu ska jag kuta i kapp här, tänkte jag. Mm, gör det. Du satt jättefint. Horoken! En get. Jag ser att Softis är i combat, alltså med en get. Ser du att jag är i combat? Jajamän. Hur då? Din pil får ett svärd på sig. Ja, just det. Det är det jag ser. Aj, jag ramlade ner i en brasaeld. En brasaeld. Det är väl när man tar fram svärden, eller vapnet. Nu stoppar jag in dem igen. Nu tog jag ut dem igen. Nu stoppar jag in dem igen. Nej, jag tror det är bara när man är i kombat. Jaha, det kanske är. Nu pratar hon här med någon gubbe. Okej. Jag ska följa efter henne. Ja, då följer jag efter dig för jag ser ingen henne. Nej, okej. Hon är rakt framför mig. Hon har ganska stor stjärt. Jaha, nice.
kille, va? I like big boots. And I cannot lay. I cannot lay. I cannot lay. Det blev han inte skett. Ja, jag vart. Cannot lay, det låter som en... Please come again. Som sjukdom. Ja, ett tag då tränade jag på att härma honom. I Simpsons, eller? Ja. Det är bra. Ja, här ska hon upp. Lite fräsig. Wow, nu blev det is. Ja, det är Figge som håller på och leker. Ja, jäklar vad cool du var alltså. Ja, han är jättecool faktiskt den. Vad är det här då? Hej. Men var ska du någonstans? Du bara går överallt i fula kärring. Jävla kärring. Jaha, hon ska gå fram till roden. Stackars råttan. Nej, som är din råtta. Kasta ut värsta jävla spikkedjegrejen på den, liten råtta. Ja, nu kan jag välja att jag är redo att lämna eller att jag ska känna crewet på... Om du lämnar så lär ju du försvinna ur bild. Jo, så är det. Så jag trycker på all right. Så jag ska lära känna dem. Ja. Så. Men du måste ha massa mer quester, tycker man. Ja, varför fick inte du att du skulle leta efter logs för? Det fick jag i slutet på det där uppdraget. Jag har The Spearhead's crew, har jag. Då står det Enter Kalins hideout after you finish recruiting. Of course. Ja. Ja. Ja, ja, ja. Det är nu vi ska leta de här dvärgdelarna och grejer. Ja. Bland annat. Ja, jag vet faktiskt inte varför jag inte har era uppdrag. Nej, men det var konstigt att du kom förbi det, att du inte behövde det, för det var ju samma. För ja, först var jag inne i palatset och sen pratade med dem där och sen det där med drinken och sen gick jag in i palatset igen, tände en liten brasa och sen gick jag ut och skulle hämta logs. Jaha. Och jag har inte kommit där. Du är nu. Nej, nej, nej. Nej, inte jag heller. Då är jag bättre än er helt enkelt. Ja, du behövde... Eller också du lite sämre så du fick handikapp och fick hoppa över vissa grejer. Då tar väl något av era grejer då. Ja, jag ska göra någon typ av heist här hos Kapten Karolin. Här var ju Spearhead förresten. Skulle inte ni till någon Spearhead? Spearheads crew står det. Aha, ja, då var ju båten. I skeppet heter det Spearhead. Men det, då är det Spearheads crew är väl uppdraget där man gör heisten? Exakt. Det sitter en katt på en säng inne i båten. Den fick jag inte döda. Jag fick döda råttorna, men inte katten. Men kissen. Kissar är heliga. Ja, det är de faktiskt. Jag vet inte varför jag försökte döda den. Det var mest nyfikenhet som gjorde det. Ni var inte på båten fortfarande? Jag är fortfarande. Jag är hos Kapten Karolin. Jag gick in i båten. Aha. Så, nu är jag här ute. Där, nu såg jag en pil där, ja. Ja, för jag tänkte, då går vi till Karolin då. Sen tar vi det uppdraget. Karolin. Undrar om Sofie ska vara på det. Det tror jag inte. Vart är du, UFO? Är du på båten? Nej, nej. Jag sprang längs bryggan ut. Tillbaka till land. Hello. Jag ser en pil. Ser du en pil? Där ser jag dig. Hej, hej! Jag gick förbi någon. Han bara... Hello. Lät så jättedumt. Måste jag vara disguised fortfarande? Det kan jag ta, va? Ja, det tror jag. Så slipper det se ut som en skräck. Ja, precis. Jag har ju inga... Jag vill inte ha klänning på mig. Kan man... Du är ju krigare. Du ska väl inte ha någon jävla klänning. Sådär då! Haha, manlig! Ja, nu är du barbar nästan. Jag har varit lite manligare nu. Ja, jag har ju typ inget. Ska se, apparell har jag här. Jag har... apparell? Jävlar vad brännskadad jag är. Other robes. Skar? Ja, jävlar du. Du var rätt rejält brännskadad. Mm. Fan, vi ser ju ut precis så här på riktigt ju. Ja, jag ser ju brännskadad ut på riktigt. Ja. Jäklar, en machete. Jag tror det är något fel med mina tatueringar. De sticker ut. Jaha, oh, Jesus. Ja, det gör de. Eller det är nog inget fel, utan det är nog såna här, du vet, primitiva tatueringar som har dunkat in i din kropp. Ja, precis. Så kan det ju vara. Lite scarification och tatuering 1. Ja, precis. Det kan vara så. Varför sitter jag och tittar och snurrar runt på en manskropp för? You like it? Ja, it's a me! Frågan om vi ska avsluta, för klockan... Hunden ringer om en minut ungefär. Ja, då kan vi ju för skojs skull kolla ifall vi kan döda någonting mer. Ja, det kan vi göra. Men då har ni fått en liten inblick, kära tittare. Nej! Hur Elder Scrolls Online kan se ut. Ja, precis. Så här... Det lär ju sig exakt likadant ut sen, fast kanske mer invecklat. Ja, och lite mer folk och... Ja, och inte så lite mer folk. Det är krylla med folk här. Ja, det hoppas jag. Tror jag. Hur, kan jag. Ja, just det. Jag kan ta av mig tröjan också. Oh, nice! Fast se. Och du var en sexy best. Ja. Och jäklar vad du är grön.
Kan man ta sig byxorna också? Det kan man va? Ja, det är kul. Ja, det vore ganska sexigt faktiskt. Så. Så där. Nice. Springa, ringa, ringa. Figgen, du har skor och handskar på dig. Ja, det vill jag ha. Vill du ha det? Ja, ja men. Aj, kör utan. Softis, jag badar. Titta på mig när jag badar. Titta på mig. Där har vi en landgrabba. Vad hård det var. Died. Sa flickan. Ja, vad mysig flicka. Vad är det här för någon? En last will av Roland Volsi. Vad var det för någonting? Det var nog en hund var det. En hund! Det är någon som är osynlig här. Det är Figgjans som är osynlig. Figgjans? Ja. Är vi genomskinlig? Inte ja, just det. Så är det va. Jaha, men då får vi ta avslut här som hunden sa på hundspråket. Nu får ni avsluta grabbar. Ja, han sa ju faktiskt det. Mm. Jag kommer Bertan, denna Bertan till er vet du då va? Dova! I'm so fabulous! Åh, examen. Kan man lägga sig i vattnet? Ja, vi provar. Nej, det gick inte. Inte där man simmade. Så! Tog du iväg? Där ja! Vad var det? Mot botten. Lej! Jag fryser! Var det lej? Sleep. Sleep var det ja. Sleeping with the fishes! Det är så bra! Skitbra det här! Och vad fint det speglas på vattnet. Ja, absolut. Vattnet tycker jag de fått till riktigt jäkla bra. Mm, med speglingarna på båten och så är fint. Ja, precis. Det ser riktigt verkligt ut faktiskt. Mm, vatten. Ja, ja, men så här då. Om ni har gillat videon, så jag tittade. Mm. Och inte ni två kanske, men ni får jättegärna göra det också. Jo, jag tänker gilla den. Jag tänker trycka tumme upp. Ja, gör det. Tryck tumme upp ifall ni gillar videon. Och vill ni se mer av det här spelet så behöver ni inte tjata för att vi kommer inte köpa det. Men nej. Jag kommer. Ja, kolla Figgens kanal för han kommer att lägga upp det. Då han redan lovar mig. Tjata på Figgen att han ska spela det här så kommer han göra det. Ja, annars gör han inte det. Nej, just det. Och sen finns det lite länkar i beskrivningen till Facebook och Twitter och AskFM. Mm, där kan man kontakta oss. Och kolla även in Duel The Gaming Extra där Figgen håller till. För den finns också i beskrivningen. Ja. Han spelar lite olika sorters spel med single player faktiskt. Med single player. Mm. Och på multiplayer. Mm. Och multiplayer. Och multiplayer. Trevligt. Jag borde flyta upp så tjock som jag. Jag tycker det. Ja, men då hörs vi imorgon i Starbound. Jajamän, då ska vi upp dit vi aldrig har varit i den här världen. Nej, i ymden. Ja, precis. Vi har ju bara varit i nedre delen. Står en tjej och tittar på oss. Står en tjej som tittar på oss. Ja, vi ses imorgon då. Det gör vi. Hej då! Hej då!